är en partypooper också på något sätt. Ja. Bra spel. Ja. Den perfekta människans form, smal och slimmad som en lax. Uppslutningen är helt enorm bland den övergödda överklassen. Pressen hjälper ta mig fan till i antifetma propaganda. De vet ju att fetma säljer i charkuterifabriken. Jag behöver inte vara med. Jag behöver inte vara med. No, I don't need to be a part of that. En Mona Tumba Slim Club. På toppen av brackmodet att se ut som en gris. Deras spinkiga knegare, de käkar i någon avlägsen kinesisk fabrik. Fy fan vad äckligt sjukt när man startar klubbar för dessa feta svin. Ner med tjocka Mona. Jag behöver inte vara med. Jag behöver inte vara med. Jag behöver inte vara med i Mona Tumba Slim Club. Tack så mycket. Jag är glad över det.